Jag må han leva. Jag har blivit varslad. Verket ska läggas ner. Jag har lagt ner pappas fabrik. Va? Det var som fan. Finanshajen från Storstad inte varit. Finansvalp kanske. Isabella är i Tyskland just nu. Lagerfeld, Porsche. Hon är Franz Beckenbauer. Ni andra, ni är fucking färdiga! Hur mycket man inte vet om tystlåtningen. Sexuella Isabella. Fan vad du är cool. Jag tror jag fortfarande är kär i Simon. Ja, ja. Du ska veta Simon och jag ska hitta oss. Va? Saknar dig. Det finns jag inte alltid behöver vinna. Jag vill inte alltid vinna. Oj, och Folkets hus har en filmklubb, visste du det? Jag har cliffhanger på DVD, jag behöver inte gå med i någon filmklubb. Sluta! Men herregud, vi har lite kul bara. Mitt hjärta kommer alltid slå för dig. Du, ärligt talat, inatt är jag din, inatt är du min. Är det verkligen verksägigt?